Hej alla tittare, jag hoppas ni har haft en bra vecka som vanligt. Den här veckan vill jag faktiskt introducera er till vår nya familjemedlem, vår Amstaff, Donna. Vi fick henne nu snart en vecka sedan, så jag tar ju lite paus från bloggen och sociala medier och så för att liksom spendera tid med henne och få henne att känna sig anpassad till sin nya familj här. Hon kom ända från Halmstad hit till Stockholm. Så nu måste hon bli van med the big city life här hemma med oss. Och än så länge har det gått väldigt bra, känner jag. Vi har haft lite trouble med katten som vi har nu innan, Tora. Så vi försöker lösa det på bästa sätt, men just nu ser det ut som att det bästa sättet är att kanske göra sig av med Tora. Inte för att jag förstår att katter behöver liksom tid för att vänja sig med nya djur och sådär. Katt och hund är ju kända för att inte riktigt gå ihop. Men nu så har hon börjat liksom, så fort hunden är nära liksom mig och Micke så gör hon anfall mot oss också. Så att jag känner att jag kan inte riktigt deala med det just nu. Det blir för mycket. Många har blivit arga på mig över att jag inte vill ha min katt på grund av att de tycker att det är djurplågeri att slänga runt katter och sånt där. Men vad de flesta inte vet är att jag fick ett litet ultimatum när det kom till katten. Det var antingen tar du henne eller så avlivar vi henne. Och jag kunde inte liksom ha på sitt samvete att ett liv skulle bli taget, så att jag tog in katten. Även fast jag och Mikael har planerat på att skaffa hundar länge. Och nu så har vi hoppats på att det ska liksom funka. Vi har introducerat väldigt många olika hundar till katten, alltså under en längre tid. Och det enda som det har gått bra med var en liten chihuahua som var mindre än katten. Så jag känner att ska man ha en hund som går ihop med Tora så måste man vara mindre än Tora. Och vi vill ju inte ha en sån liten hund. Vi vill ju ha en riktig hund om man säger så. Så att vi ger det lite mer tid nu, men det ser tyvärr ut som att vi kanske måste göra oss av med Tora. Speciellt om hon fortsätter anfalla mig och Micke, för att då kommer inte jag våga ha henne runt Lucifer. Och det är ju han som är viktigast av alla. Ja, här har vi henne, vår Donna, den lilla stafftjej på 15 månader är det. Lite. Här är vår tjej med hjärta av guld. Hon är verkligen en riktig så här myshund. Som ni ser också en knähund. Hon tror att hon är mycket mindre än vad hon är. Just nu väger hon 25 kilo. Men ja, hon är inte så liten. Hon tror det. Men många stora hundar tror ju det i slut. Men ja, som sagt, hon är väldigt så här snäll tjej. Det enda hon vill göra är egentligen att sitta och mysa så här hela dagarna. Hennes favoritgrej blir kliad på magen. Till och med ibland så när man typ så ställer hon sig framför en så här och drar fram tassen och drar in handen under magen så att man ska klia henne. För det är allt hon vill bara bli kliad och få kärlek hela dagarna. Så vi är väldigt nöjda med Donna än så länge. Hon är väldigt lugn och fin hund och vi tror verkligen att det kommer bli bra mellan henne och Lucifer. Då kommer han ha en bästis hela livet i alla fall. Så ja, här är hon, våran tjej. Nu är vi här på hundparken vid oss här i Gubbängen och det här är väl en grej jag har gjort hela veckan, att jag kommer hit minst en gång per dag och låter Donna få springa runt och springa av sig. Hon har sjukt mycket överskottsenergi och det leder ju till att hon naturligt inte lyssnar och är så lydig för att det är lättast att träna en trött hund. Så vi försöker trötta ut henne lite så att det blir lättare att träna på att gå fint vid sidan och så vidare. Så det här gillar hon som fan. Eller Donna? Alltså att jag är inte så duktig på att springa just nu och sånt, så får Micke göra den här delen. Och jag kollar på lite mer, men det är kul. Hej Donna! Hon är helt inne i sin lilla värld här. Vi har träffat på lite hundar här vissa dagar och det har gått jättebra med henne och introducering av andra hundar. Vi har både träffat hanar och andra tikar och det har gått väldigt bra faktiskt. Så att hon är ju väldigt bra hund med andra djur också. Det
har inte gått så bra med våran katt och henne, men det är ju inte hennes skol om man säger så. Det är mer katten som har svårt att acceptera henne. Hon är väldigt snäll mot andra djur, så det är vi glada över att hon går överens med alla andra. Då behöver man inte tänka på att inte kunna ta hem henne till vänner som har hundar eller sånt där. Men ja, hon går bra ihop med andra hundar, så det är kul. Kanna! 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 Vägrar släppa bollen. Vad är det, Donna? Har du bollen? Har du bollen? Fick du en ny boll? Visa bollen. Visa bollen. Ja. Så, nu har ni fått lära känna vår lilla prinsessa här lite bättre. När det kommer till graviditeten så är det väl som samma vecka. Eller förra veckan menar jag. Det är väl samma sak typ. Det känns som att, så här, att Lucifers rörelser liksom känns mer. Jag har läst lite om att hans fostervattnet har ju gått ner lite. Det finns inte lika mycket kvar i livmodern, så att, liksom, det dämpar inte hans rörelser lika mycket. Så jag känner honom väldigt mycket mer. Jag känner att just nu har han väldigt så aktiv period under dagarna till och med. Han brukar vara nattaktiv, men nu har jag känt mycket under dagen. Det är väl kanske för att jag känner honom mer också. Jag vet inte om han har blivit mer aktiv, men det känns lite så i alla fall. Så det är kul att få känna min lilla pojke lite extra. Det är liksom, det är väl så jag får liksom närheten från honom nu, är liksom att känna honom finnas. Så ja, det är en av mina favoritgrejer med graviditeten, är att känna honom. Dock kan jag säga att ibland blir det extremt obekvämt när han rör sig, när han typ så här håller på vid kissblåsan och lite sånt där. Det blir jätteobekvämt, alltså typ nästan så att det är jobbigt. Men det finns inte så mycket för mig att göra. Ibland om man sitter liksom väldigt lågt och håller på mycket med blåsan, så kan jag typ försöka flytta lite på honom så här. Jag trycker lite lätt så att han liksom simmar iväg. Så ibland kan det faktiskt funka, men jag försöker ju inte röra på honom så mycket heller, för man blir ju rädd. Man vet ju inte riktigt vilken kroppsdel det är man rör och sånt där, och jag vill inte skada honom i magen, även om det är ganska liten chans att han skulle bli skadad av lite rörelser från mig. Men ja, så det är väl, det är kul att han blir mer aktiv. Snart så borde han ju bli mindre aktiv, eftersom att platsen börjar bli ganska snål där inne, så att då kommer han inte ha så mycket mer plats att göra på sig. Och nu, just nu den här sekunden, så rör han mig sådär jobbigt på kissblåsan som jag pratade om, så att ja, nu är det dags för mig att gå och kissa innan jag fortsätter avsnittet. Så, nu är vi tillbaka. Vi lättat på trycket. Nej, men utöver det så är rörelserna och det fysiska liksom, ja, mer av det fysiska, så har jag fått lite mer råmjölk i brösten. Förut har det varit så att jag liksom har behövt klämma för att få ut någonting. Nu så har det börjat, kan jag se lite droppar här och var komma ut av sig själv. Så det börjar bli lite mer tryck i brösten nu. Det kändes så här som att de gick från 2 överfyllda ballonger till att de liksom blev lite mer slappa och mjuka. Men nu börjar de bli väldigt hårda typ och svullna igen. Så att jag tror att det börjar hända lite grejer i produktionen där med mjölken och sådär. Så nu kommer jag få ännu större bröst, det är någonting jag inte ser fram emot, för att jag har redan jättemycket ryggproblem och jag tror mycket har att göra med just brösten. Utöver brösten så har jag blivit alltså en riktig jävla klumpeduns. Jag typ så här snubblar på mig själv, det känns som att liksom min kropp inte har samma funktion som den hade förut när jag typ försöker gå och sånt. Det har väl mer att göra med att, liksom att gravitationen, punkten och sånt ändras i kroppen när man blir så här större. Så att man har inte lika bra kontroll. Så nu liksom, det blir nästan lite läskigt ibland. Nu när man går ute med hunden och det är så här mycket lera och löv och sånt där på marken. Så jag till och med faktiskt ramlat en gång när jag har gått ute. Så att, ja, jag har blivit en riktig klump. Jag ramlade nästan 2 gånger i trappan den här veckan också, i porten. Så
Jag blir lite rädd nu för vintern när liksom isen kommer och sådär. Och jag kommer bli ännu mer gravid och sådär. Så att, ja, man blir rädd. Jag måste vara försiktig. Det är bra att jag har hund här som inte drar sig jävla illa. För att jag måste ju kunna gå med henne och vagnen. Så det är också någonting vi kommer börja träna på ganska snart med henne. Att faktiskt ta ut vagnen med henne och gå med henne bredvid den så att hon lär sig det. För att nu kan inte ramla liksom med Lucifer och sådär på grund av att hunden drar. Jag menar, skulle det hända någonting så måste man ju släppa hunden, inte Lucifer. Utöver det liksom fysiska, att jag är klumperuns och brösten och sånt där, så har jag märkt att alltså, jag börjar bli så blödig när det kommer till mina liksom, hormoner och känslor och sånt där. Alltså, jag är så jävla känslig att det är typ, jag blir typ irriterad på mig själv. Att jag typ gråter över det minsta lilla, blir så här överstressad liksom. Bara jag hör typ ordet stress så blir jag stressad. Bara jag typ hör någonting så blir jag stressad. Så att det är så här, jag vet inte om det är onormalt att vara så här jäkla stissig och stressad och liksom emotionell som jag är, men jag vet inte, det är, jag känner mig så jävla typ, jag tycker allting är så jobbigt just nu. Det är så här, jag orkar ingenting. Jag blir bara stressad över allting. Jag känner så här, det minsta lilla press som kommer på mig så börjar jag gråta och få liksom panik. Och så får jag typ mycket panik också för att han inte liksom vet vad han ska göra för att typ lugna ner mig. För att det är så här, jag blir så jävla stressad över allt. Så det är bara så här, jag är bara en emotional rollercoaster just nu. Och jag har ju samtalat lite med min barnmorska om det. Och jag tror inte det har någonting riktigt att göra med mina så här psykiska sjukdomar som jag har. Men jag tror det är väl mer graviditetsrelaterat. Så att jag vet inte riktigt vart det där emotionella liksom har sin gräns. Det är ju känt liksom att man blir helt jävla wrecked med sånt när man är gravid. Men alltså det börjar bli extremt alltså. Jag är riktigt jävla känslig för allt alltså. Jag vet inte hur många gånger dagar jag gråter. Det är ingen anledning. Alltså det behöver inte vara liksom dåliga känslor. Det kan vara bra känslor också. Typ som idag satt jag och Mikael på tunnelbanan. Och bara för att han höll min hand och jag kollade på handen och kände så mycket kärlek. Så började jag liksom typ tåra upp och gråta bara för att jag var så kär i Micke. Det är liksom, det är klart jag alltid varit så här kär i Micke. Men det är så här, man ska inte behöva gråta varje gång man liksom känner kärlek. Eller känner liksom glädje eller ja, liksom, jag gråter över allt. Jag kan inte ens liksom kolla på min Facebook-feed längre för det finns så mycket videos på bebisar och hundar och sånt som gör mig bara gråtfärdig. Så jag är riktigt bladig just nu och jag har hört att det blir typ värre när barnet kommer. Så att jag är typ rädd över hur jag kommer vara när Lucifer föds. För det första kommer jag vara helt emotionellt wreck. Och för det andra så kommer jag vara en jätteöverbeskyddande hundsmamma. För att jag känner redan nu att jag är så här extremt överbeskyddande över både liksom Lucifer och Mikael. Det har alltid varit, men nu är det liksom don't mess with mama bear. Ja, det är mycket som pågår nu med känslor och hundar och ja, bara allt i livet. Men det ordnar sig nog. Jag måste bara liksom chilla ner och bara få tänka lite och försöka reda ut mina känslor och sånt där. Men det kommer bli bra till slut. Jag har världens bästa pojkvän, en väldigt bra barnmorska och en liksom familj som kan hjälpa mig. Men ja, det ordnar sig. Innan jag släpper er den här veckan så tänkte jag visa magen. Jag har faktiskt inte visat magen på några av mina sociala medier den här veckan. Nu är vi alltså vecka 27, så det här är sista veckan av andra trimestern. Nästa vecka går in i tredje trimestern. Och det är helt jävla sjukt att tänka på att det är bara ja, 3 månader kvar. Snart är våran son här. Jag har en förlossningskurs, en amningskurs och sen typ 2-3 barnmorskebesök kvar. Sen så ska vår lilla man vara här och han kan ju komma tidigare också, så man vet aldrig. Så att nu börjar det verkligen dra sig över tiden här. Men back to the belly. Den blir inte mindre. Den blir bara större varje vecka. Så här ser den ut nu. Min fotboll
kulan. Jag vet inte vad jag ska kalla den. Den är bara stor så fan och typ är hård. Det känns så här, när jag innan jag blev gravid och så här, du vet, man tänker liksom bara under hur det känns av gravidmage, så trodde jag alltid att det skulle kännas som att man bara var så här extremt mätt hela tiden för att man är så jävla spänd. Men till alla er som frågar så känns det liksom, för mig det känns ju normalt, förutom att huden kliar lite extra. Och nu så när det liksom börjar gå upp mot revbenen så känner man liksom att andningen och sånt är inte lika lätt längre. Och häromdagen kände jag Lucifer snudda vid mitt revben för första gången, så jag tror att jag är ganska dumt nu. För nu kan han nästan nå in under revbenen och jag har hört att det är typ den värsta smärtan som finns när en bebis sparkar den i under revbenen. Så att, det har vi att se fram emot i alla fall. Just det, den här veckan också kände jag Lucifers första hicka. Stackars lilla killen. Det kändes ju som att hela hans kropp bara flög åt helvete varje gång han hickade. Och det höll ju ett ganska bra tag, så han flög runt där ett stund. Men det var intressant att känna. Det var väldigt konstigt och jag bara fattade inte riktigt vad som hände. Men sen så förstod jag att det var hicka efter liksom han hade suttit så ganska länge. Så ja, här är vi. Och vi ses nästa vecka.